Regeringen la ett förslag i veckan som då ska förtydliga lärarnas mandat, och bland annat så ska läraren få rätt att ingripa fysiskt mot en person, mot en elev då som är stökig, och man ska också lättare kunna tillfälligt omplacera elever som stör ordningen. Och förbjuda mobiltelefoner, ja, i klassrummet. Är ni nöjda med de där förslagen, Sverigedemokraterna? Ja, det är ett steg i rätt riktning, men jag är rädd för att det är lite för vagt. Var går gränsen för när läraren får lov att ingripa fysiskt i en situation? Vi hördes talas om att det ska vara proportionerligt. Vad innebär det? Alltså, läraren har inte tid att i en situation när man måste ingripa reflektera över, är detta en proportionerlig åtgärd? Man så måste ingripa direkt. Vad tycker ni att det borde stå då? Nej, alltså det ska stå att rätten att ingripa ska finnas. Punkt. Och sen så, om man skulle bli något övervåld, ja, det är som en vanlig situation för vilka medborgare som helst. Vad händer då om det blir över? Vem ska avgöra det? Det är ju en domstolsprocess i så fall. Okay. Men där, jag menar, där landar vi aldrig. Utan det är så här att ska man upprätthålla ordning igen i ett klassrum, så måste läraren, om det krävs, flytta ut eleven. Och om eleven inte lämnar självmant, så måste man kanske ta tag i eleven och föra ut den. Och det ska inte vara en diskussion om att läraren ska kunna göra detta. Mm. Och det får inte vara så att man måste överväga, är det här rätt? Är det här rätt? Riskerar jag någon form av repressalie om jag gör detta? Patrik Eslöv, Sverigedemokraterna. Man talar ändå här då om att ge lärarna en större auktoritet. Men hur ser ni på maktbalansen, om man ska säga så, i skolan mellan elevers inflytande och läraren? Och det som elevombudsmannen till exempel, eller barnombudsmannen här, talar om. Alltså, läraren ska ha auktoritet i klassrummet. Det är ingen annan som ska ha auktoritet i klassrummet. Det är läraren som ska bestämma hur det ska gå till. Och jag tycker vi har haft alldeles för stort fokus på elevinflytande och trivsel och allting i skolans värld. Läraren ska vara auktoriteten i klassrummet. Det är läraren som har skyldighet att förmedla kunskapsuppdraget. Och det ska läraren kunna göra. Man ska inte riskera att man ska bli fälld för att man har kränkt någon elev och liknande bara för att man har sagt till vederbörande att man ska lämna klassrummet. Det är ett stort problem idag, och det är många lärare som vill ha förändring på detta.